Då ska jag prata lite grann om ansvarsfrihetsgrunderna nöd, laga befogenhet och förmansbefallning. Mest om nöd. Jag har ju i två tidigare inspelningar här pratat om nödvärn respektive nödvärnsexcess. Så detta blir en komplettering av ansvarsfrihetsgrunderna. Sen ska jag även prata bland annat om samtycke i en senare film. Vi börjar med nöd. Ja, om någon riskerar att dö eller utsättas för en personskada av något slag. Eller om någon egendom riskerar att förstöras. Då kan man i vissa situationer få till exempel använda våld för att motverka att den här effekten uppstår. Och då är det inte våld riktad emot någon person, för då pratar vi ju nödvärn. Det har vi ju gjort innan, liksom om jag attackerar den som attackerar mig. Så är det nödvärn. I den här situationen så handlar det om att vi använder våld framförallt mot egendom. Det är ju generellt sett liksom förbjudet, det vet ni ju, att slå sönder grannens fönsterruta. Såklart. Men om grannens hus riskerar att brinna ner på grund av att ja, ni ser genom fönstret hur ett stearinljus har fattat eld i en gardin. Och du fattar beslutet att här måste jag in och släcka den här branden innan det tar sig i hela huset. Så dörren är låst, det enda du kan göra det är att slå sönder fönsterrutan och ta dig in. Och du gör det, slår sönder fönsterrutan, går in, tar brandsläckaren, släcker gardinen och du har räddat grannens hus. Om grannen då av någon konstig anledning skulle bli arg på dig och polisanmäla dig för skadegörelse och olaga intrång i det här fallet, så kan du hävda nöd. Det vill säga att du agerade för att rädda egendom. Och då får man ju, precis som när vi pratar nödvärn, inte använda hur mycket våld som helst. Om jag ska in och släcka gardinen som brinner och jag kan göra det genom att slå sönder en fönsterruta, då ska jag inte först gå runt och slå sönder alla fönsterrutor bara för att jag råkar tycka att grannen är en liten idiot också. Utan jag ska liksom så lite åverkan som möjligt kunna ta mig in, släcka, och sen är situationen över och då får jag inte använda mer våld såklart. Jag får inte då ta fram en yxa och hugga sönder diskbänken för att jag är sur eller någonting sånt. Nödsituationen är liksom över när faran är över. Om jag riskerar till exempel att dö på grund av att jag har gått vilse på fjället och det kommer en snöstorm och överraskar mig och så ser jag att shit, här är en, vad bra, inte shit, utan vad bra, här är en liten stuga som jag kan få skydd i, men den är låst. Om jag inte tar mig in där så riskerar jag ju att frysa ihjäl här ute, så jag slår sönder rutan, tar mig in och överlever. Då har jag agerat i nöd. Samma sak, jag får inte sen då liksom gå bananas på stugan och börja klottra i den. Det är ju skadegörelse, liksom så. Utan jag tar mig in för att överleva och sen så är nödsituationen över och då får jag inte använda mer våld mot den här stugan då till exempel. Här hade vi av någon anledning inte en lagrumshänvisning. Utan vi får gå dit istället. Ska vi se om jag var i rätt kapitel, det var jag inte. Vi är 24. 24.4. En gärning som någon i annat fall än som nämnts tidigare i detta kapitel begår i nöd utgör brott endast om den med hänsyn till farans beskaffenhet och den skada som åsamkas annan och omständigheterna i övrigt är oförsvarlig. Här har vi motsvarigheten till det här uppenbart oförsvarlig när det kom till nödvärnssituationen. Här är det inte riktigt lika mycket. Här får man alltså vara lite mer försiktig kan man säga, för här räcker det med att den är oförsvarlig. Uppenbart oförsvarlig är en lite, vad ska man säga, snällare tolkning för den som använt våldet i det fallet. Så 24.4 hade vi som hänvisning här. Det föll bort i presentationsmaterialet. Ett par exempel på artiklar man kan läsa om det här. Det här är ganska, jag skulle inte säga vanligt, men det händer ju varje år att folk får slå sönder fönsterrutor på bilar för att rädda både barn och hundar, framförallt kanske som är instängda i bilar, på en parkering utanför en mataffär eller vad det kan vara. Mamma och pappa har gått in och handlat och så lämnar man barnet kvar i bilen och så blir det stekhett i bilen så fort solen lyser igenom molnen pyttelite. Och så ser man den här ettåringen där inne slå sönder rutan, rädda livet på barnet. Då har man agerat i nöd. Köra rattfull för att rädda liv. Ja, det kan man faktiskt också i viss fall komma undan med. Jag
kan alltså hävda nöd om, ja, något exempel som vi har, jag vet inte om det är den här artikeln, men en person som får reda på att en anhörig är på väg att ta livet av sig och är själv på fest och har druckit alkohol, men bestämmer sig då för att köra bilen för att rädda livet på den anhörig som håller på att ta livet av sig. Och då undgår straffansvar eftersom personen i fråga agerade i nöd. Det var alltså okej att köra berusad i det läget. Det här ska man inte ta som en förevändning för att sätta sig i bilen och köra berusad, utan man måste tänka på att det får inte vara oförsvarligt. Och den gränsen, det måste alltså till att det finns en ordentlig nödsituation här, annars så är det ingenting man ska ge sig in och köra. Sen ska man ju beakta såklart också risken att man själv utsätter andra för fara när man kör berusad. Så, det fattar ju ni också. En lite intressant dom handlar om huruvida man kan vara i nöd om man har väldigt mycket smärta och odla cannabis för att bruka själv och på så sätt lindra sin smärta. Och det kan man inte enligt den här domen då. Det är alltså inte ansvarsfrihetsgrundande att hävda nöd för att odla cannabis för eget bruk. Där hade vi en hänvisning till lagtexten 24.4 som sagt var. Precis, bra. Lite kort om laga befogenhet och förmansbefallning. Laga befogenhet betyder att vissa personer har rätt att använda våld inom ramen för sin tjänsteutövning, till exempel poliser och personal inom kriminalvården. Och det här framgår av 22.4 och vi kallar det för laga befogenhet. Samma sak där, de får ju då inte använda hur mycket våld som helst, utan det finns ju gränser för det våldet också såklart. Och här har vi en länk till lite mer information om laga befallning om ni vill läsa lite exempel på det. Och den sista då som jag ska prata om här i den här inspelningen är förmansbefallning och finns i 24.8. Och det är om det är så att jag agerar på direkt order av någon som är i förmansställning gentemot mig. En överordnad talar om för mig att jag måste agera på ett visst sätt. Om jag då inte har möjlighet att agera annorlunda för att jag då själv gör mig skyldig till brottslighet till exempel genom att inte lyda den här överordnade, ja, då kan jag undgå ansvar på grund av förmansbefallning 24.8 som sagt var. Tänkte vi skulle gå dit. En gärning som någon begår på order av den under vars lydnad han står skall inte medföra ansvar för honom om han med hänsyn till lydnadsförhållandets art, gärningens beskaffenhet och omständigheterna i övrigt har att lyda ordern. Ja, jag sa att man behöver själv begå ett brott om man inte lyder. Det är kanske inte säkert. Det finns ju sådana situationer såklart, men det är helt enkelt så att jag står ju under lydnad såklart av min chef, min rektor, men jag behöver inte, om hon talar om för mig att jag ska gå och skära sönder däcken på min kollegas bil för hon är sur på honom, så ska jag inte göra det såklart, trots att jag står under någon slags lydnad för henne. Dels för att lydnadsförhållandets art inte är sådant. Här tänker vi oss mer en situation kanske inom det militära eller så. Gärningens beskaffenhet, ja, det är ju helt orimligt att hon ska kunna beordra mig att gå och skära sönder däcken på kollegans bil. Så man får väga in lite sånt i det. Det kallas alltså förmansbefallning, en ansvarsfrihetsgrund. Då har vi pratat om nöd, laga befogenhet och förmansbefallning i den här delen av ansvarsfrihetsgrundslektionerna.